Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska jag göra min efterlängtade städvideo. Jag tänker att vi ska städa hela lägenheten tillsammans. Och så ska jag ge er alla mina städtips. Så detta jag kommer visa er, det är liksom min storstädning. Och den gör jag en gång i veckan. Vissa veckor så blir det inte av. Ibland har man helt enkelt inte tid. Jag är absolut inte lika pedantisk med min städning som jag har varit förr. För man kan ha så mycket roligare med sin tid än att städa. Så först så tänkte jag faktiskt gå igenom med er medel som jag använder. Och jag försöker hålla mig till väldigt få produkter och jag försöker hålla mig till miljövänliga produkter. Jag får ju liksom så här panik när jag ser folk som städar på TikTok och på YouTube som använder miljontals olika medel och de använder klorin och de blandar det hej vilt och ja, alltså sånt gör inte jag. Det är liksom ett hem man städar, det är ingen operationssal, det behöver inte vara kliniskt rent och allting behöver inte vara sterilt. Så det första jag kommer visa er, det är grönsåpa. Det här använde jag nästan till allt innan. Nu har jag ett annat medel som jag kommer visa senare. Men det här går verkligen att använda till all städning. Det är ju en allrengöring. Den här kan man köra ner i toaletten. Ni vet, så här på sidan som gör med en sån här WC-medel. Funkar med grönsåpa. Det går att använda på diskbänk, går att använda på ugnen, går att använda i ugnen. Det går att torka av ytor med det här. Jag använde alltid det här till att svabba mina golv för. Så bara till att blanda ut med vatten. Det är verkligen en sån här superbra produkt som man kan använda till allting. Och det är egentligen typ det enda man behöver. Och ett plus är att jag tycker att grönsåpa luktar så himla himla gott. Sen har vi även lite medel som egentligen inte är städmedel utan det är ättika, bikarbonat och bakpulver. Och där kanske man tänker att hur ska man städa med det här? Men de här tre sakerna kan man faktiskt använda till väldigt mycket. Ättika är ju väldigt bra på att ta bort oönskad odör. Det är även bra mot kalk som man kan använda i duschen och sånt här och typ avkalka kaffekokaren och såna grejer. Bakpulver brukar jag använda till att strö ut i sängen på madrassen eller i soffan för att ta bort fukt och få fräscha upp. Funkar jättebra om man bara strör ut det, låter sitta och sen så suger man bara upp det med dammsugaren. Och det är ju inte någonting jag gör varenda gång jag städar, det tycker jag är lite overkill. Men jag gör det lite då och då när jag känner att det behöver fräschas upp helt enkelt. Just det, ättika kan man också använda som sköljmedel, det gör jag med. Det funkar också bra. Bikarbonat använder jag i vasken. Jag häller i pulver och sen ovanpå det häller jag på ättika. Låter sitta ett tag och sen så häller jag på varmt vatten. Och det är bra till att liksom rena hela vasken och rören. Kanske om det är någonting som typ kluggar igen den så funkar det bra. Och även om man till exempel på sommaren får typ bananflugor. De lägger gärna ägg i vask och sånt här och det dödar dem. Sen så har vi diskmedel. Det är typ det enda jag använder in i köket när jag städar. Jag använder diskmedel till att torka av diskbänken i vasken. Jag använder till att skrubba på spisen och göra rent ugnen och allt sånt här. Funkar hur bra som helst. Diskmedel står ju ändå i köket om man använder när man diskar. Då kan man lika bra använda det till diskbänken. Och det andra funkar jättebra. Så jag använder egentligen inte direkt några andra medel i köket förutom diskmedel. Sen så kommer vi till en produkt som är ganska ny för mig. Jag har haft den här i några månader. Men alltså, jag blev kär. Det är Ajax allrengöring. Det är det inte alls. Det är Clean Touch. Universalrengöring. Alltså jag var helt hundra på att det stod Ajax på denna, men det gjorde inte. Den här är citrus. Alltså den här luktar så gott. Det är därför jag använder den så mycket. För att den här ger en extremt fräsch och ren doft när man är klar. Om man luktar på den så här tycker jag inte den luktar gott. För den luktar jättemycket citrus. Men när man liksom spär ut den med vatten så blir det så här precis lagom doft. Och det luktar så så gott. Så den här använder jag till att moppa golven. Jag har även blandat ut lite av den här allrengöringen med vatten som jag har i den här. Som jag använder då när jag moppar golvet. Jag använder även den till att
tvätta av toaletterna, spruta med denna. Alla ytor typ brukar jag gå över med all rengöring, köksskåp och sånt. Då använder jag det här. Sen någonting som jag också använder varenda gång jag storstädar, det är fönsterputs. Man kan ju göra eget fönsterputs med ättika, bikarbonat och vatten tror jag det är. Jag har testat det men jag tycker inte riktigt... Det blir inte lika bra som fönsterputsen. Så jag kör på fönsterputs som jag har köpt. Just den här kommer från ICA. Den är parfymfri. Hållbart val. Jag använder den här till då när jag putsar fönsterna. Men jag använder även den på speglar. Och ibland så använder jag den för att torka av datorskärmarna. Sen så har vi en produkt som jag faktiskt inte har. Jag har inte köpt en sån här ännu. Men jag ska göra det. För att jag vill verkligen ha det. Och det är universalpasta. Jag tänker att jag ska köpa någon miljövänlig universalpasta. Just för att jag vill ha det till de här lite mer envisare fläckarna. På till exempel spisen. Jag vill kunna skrupa av under stekpannorna och sånt. Men att ha liksom till de här lite mer envisa fläckarna. Som kanske är lite svåra att ta bort. Så det är någonting jag ska införskaffa mig. Men inte har. Jag tänkte även att jag skulle prata lite om olika redskap som jag använder när jag städar som kan vara bra att ha. En mikrofiberduk tycker jag verkligen att alla behöver. Den här använder jag typ till allt. Man kan använda den till att damma av. Det jag brukar använda den till är att bara så här torka av allting. När jag torkar av med allrengöringsgrejset och sprutar på ytor och sånt så torkar jag av med den här. Den här repar ju liksom ingenting. Den är väldigt mild mot ytor. Jag använder när jag torkar av vasken, när jag har skrubbat igen. Jag torkar av speglarna med den här. Jag torkar av bord. Jag använder den i duschen när jag torkar av de här duschväggarna som vi har. En sån här behöver man absolut. En dammvippa, den här är ganska ny för mig också. Jag köpte den för några månader sedan. Det är en sån här, vad heter den? Swiffer eller något sånt. Jättebra. Alltså det är så lätt att damma med en sån här. Om ni har möjlighet att köpa en sån här dammvippa så skulle jag verkligen rekommendera det. Dock så ska man så här byta den här. Men alltså jag har använt den här i flera månader nu och jag har samma kvar som i början. Det enda är ju att den har blivit lite så här grå. Men det spelar ingen roll, det kommer liksom inte av någonting när jag dammar och den funkar fortfarande. Så man kan ju definitivt använda de här länge, för annars tycker jag att det är lite så här wasteful, liksom att man ska byta ofta, men man behöver inte göra det, utan som sagt, jag har haft den här länge. Men den här är skitbra när man dammar, verkligen jättebra. Kaffepaus. Sen så har vi svampen och diskborsten. Den här använder jag kanske inte så jätteofta, men det kan vara bra om man behöver skrubba av någonting, då funkar den här jättebra. Sen svampen är väl typ det jag använder mest. Skubba av vaskar, skubba av diskbänken, skubba av inuti toaletten. Jag brukar även använda Wettex-duk till att torka av toaletten efter jag har skubbat den med svampen. Och jag har gjort så att jag har en Wettex-duk och en svamp som sitter liksom på rören bakom toaletten. Så att de liksom tillhör toaletten, så att jag använder dem till det. Och så har jag det, vi har ju två toaletter så jag har det på vid båda toalettstolarna så att man inte blandar ihop dem. Det kanske inte är så jättekul att ha svampar som man har använt och ta bort bajs med till att torka av i köket liksom. Ja, det var alla medel och alla redskap som jag använder när jag städar. Och man behöver som sagt inte massa saker för att kunna få det rent. Utan det räcker med få grejer, man behöver inte ens ha så många grejer som jag har. Det här är lite overkill faktiskt. Jag brukar ta ett rum i taget för att jag tycker det är lättare. För att när jag städar så vill jag liksom kunna bocka av efterhand. Till exempel, jag är färdig med köket. Ja, då är det helt klart liksom. Då går vi vidare till nästa. Jag måste liksom kunna se att saker blir gjorda för att jag ska kunna fortsätta och bli motiverad och fortsätta. Så jag brukar ta ett rum i taget. Sen så kanske någon dag när jag inte alls känner för att städa, då kanske jag bara tar köket och vardagsrummet den dagen och sen nästa dag städar jag toaletterna och den tredje dagen städar jag sovrummet. Man behöver inte göra allting på en gång heller. Man kan dela upp det. Det blir lättare då. Men idag tänker jag att vi kör hela lägenheten på en gång. Så här ser mitt kök ut just nu. Det står lite disk här som ska in i diskmaskinen. Jag behöver även tömma diskmaskinen
för den har blivit färdig nu. Ska öppna den så det kommer ut. Ångan kommer ut. Här är lite skitigt på spisen för vi gjorde lunch innan. Här ska jag fixas. Jag ska köpa någon form av förvaring. Typ någon tvättkorg eller någonting som jag kan ha här sen. Så vi kan ha panter i. För att det här ser inte så trevligt ut. Men vi har det så just nu. Och sen så är det ju bara den här ytan här. Vi har inte så mycket i köket liksom. Så det är inte så mycket som ska städas av här egentligen. Sen här har vi ju kylskåp och skafferi. Och det jag alltid börjar med när jag städar, det är att jag plockar undan allting. Så att det inte ligger någonting i vägen. För att det är mycket jobbigare när man börjar damma och ska dammsuga och allt sånt här. Om det ligger massa saker i vägen. För man kommer ändå bara behöva flytta på dem och bla bla bla. Så jag börjar med att städa undan allt som liksom är i vägen för mig när jag ska städa. Efter allt det undanplockat så går jag in med den här lilla dammvippan och bara kör över alla ytor så att dammet är borta och typ hamnar på golvet och sånt här, för att det är lite dumt att dammsuga innan man dammar, för då tar man ju oftast ner massa damm på golvet igen, så får man damm när man precis har dammsugat. Så alltid damma innan man dammsuger. Jag flyttar även ut de här, vad fan är handtaget? De här påsarna. Och kattmaten så att jag kan dammsuga här ordentligt. Nu ska jag ta och gå och hämta dammsugaren, så ska vi dammsuga golvet. Jag brukar även dammsuga av bordet och typ diskbänken om där ligger massa grejer. Det är bara enkelt att göra så. Just nu är det ju den här dammsugaren vi använder. Den andra är på service fortfarande. Jag skulle vilja ha ett annat munstycke på den för att den här repar golvet. Men what to do? Nu fästar Selma på kattmaten där. Som jag satte i soffan. Innan jag börjar dammsugningen så sätter jag bara upp stolarna. Så att jag enklare kan komma åt under till. Så ska jag börja med diskbänken, för det är egentligen där det är mest jobb. Diskbänken och spisen, de blir ju liksom skitiga. Så jag ska skrubba av dem och som sagt jag använder diskmedel. Skrubba av och torka av så att det blir rent. Dreamed about nothing else other than you. I always thought I'd be waiting, waiting in vain, but suddenly there you were. Never thought it'd be easy to feel you in my arms, but now we're here and I'm all in, and I wanna buy you, 'cause I can stay till the morning. Till the dawn, but just hold me now. I wanna be so much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind. 'Cause right now we're not together. Jag ska ta och göra det här som jag berättade innan, som jag gör med bikarbonat och ättika. Och varmt vatten. Så man häller i bikarbonat och ättika. Låter det verka en stund. Och sen så kokar man upp vatten och häller på det. Det brukar jag alltid göra i vaskarna. Sen efter det så kommer jag gå på spisen. Och under tiden som jag gör spisen så låter jag ättikan och bikarbonatet verka. Så häller vi på vattnet sen. Is it too late to feel you? Is it too late?
to tell you about how much I'm sorry for the things I have done. Så här hade jag till exempel velat ha den här universala pastan, för att kunna få bort de här ingrodda fläckarna. So don't let go, get close to me. Oh, don't let go. Jag skulle vilja ta isär ugnen här och torka liksom på insidan av glaset, men alltså jag orkar inte göra det idag. Det är så himla komplicerat, för att de här gängorna är inte så jättebra. Så jag kommer typ inte få på den igen. Så det får se lite äckligt ut. Jag kommer ta sprayflaskan som jag har blandat den här allrengöringen med, citrusallrengöringen, med vatten. Sen så kommer jag använda en blöt mikrofiberduk, varmt vatten på den. Och så kommer jag bara gå över alla skåp och alla ytor med detta. May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point. Nu är det faktiskt dags att moppa av golvet, och det är det sista jag gör här inne nu. Jag har bara en sån här tråkig mopp. Och så en sån här typ mikrofiberduk. Den här blöter jag med varmt vatten och sköljer av lite då och då. Men sen så använder jag faktiskt den här sprayen som jag har gjort och sprutar på golvet där jag ska moppa innan. Det funkar lite som ni vet att det finns såna här moppar som har en sån här sprut. Funktion. Bara att jag har sprutfunktionen i handen liksom. Jag tycker det är jättesmidigt. Jag har inte gjort så förr, men jag började göra så för några gånger sen när jag städade. Jag tycker att detta funkar jättebra. Så det ska jag köra på idag också. You're the first thing in the morning and the baby, you're my future and you. Nu är köket helt färdigt, så det ska bara få torka och sen så ska jag sätta in alla grejer igen. Men vi ska köra vardagsrummet nu, och detta gör vi inte varje vecka, men denna vecka så ska vi tömma kattlådan helt och städa den, tvätta den och fylla på med ny sand. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. Tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. Jag har bara tagit på mig ett linda, för alltså jag känner mig inte bra. Jag tror typ jag har feber. Innan jag börjar städa här i vardagsrummet så ska jag bara plocka undan allting. Jag har sovit här i soffan en del av natten. Jag fick ut och lägga mig här för att Sebbe snackar så mycket. Jag ska packa ihop det lite, men inte helt. Jag ska inte lägga tillbaka det, för att Sebbe ska sova här i natt. Så den ska ändå vara där sen. Men jag behöver ändå dammsuga där bäddsoffan är nu.
deep down in my heart. I won't lie to you again. I know it drove us apart. I wanna stand my ground. Somehow I'll make you notice that our life's about. Jag glömde filma det, men jag har dammat av tvn och sånt. Jag glömde filma hela den sidan av vardagsrummet. Men här är egentligen inte någonting mer som liksom så här behövs städas. Jag dammar faktiskt inte av alla ytor varje vecka. Och torkar av fönsterkarmar och sånt här varje vecka för att jag tycker inte att det behövs. Det blir inte dammigt här, så varför ska jag torka där då. Så nu så blir det ju faktiskt till att svabba golvet här bara. Nu kommer den att ta dig, Siri. Den kommer att ta dig, den kommer att ta dig. Alltså jag kan erkänna att jag är på ganska dåligt humör. Som det märks i videon så ber jag om ursäkt för det. Men alltså, jag mår ganska dåligt. Och alltså jag har ju problem med min kamera. Om ni brukar kolla på mina vloggar så har jag klagat på det några gånger. Den stänger av sig, sluta filma, filer försvinner, och det är ganska frustrerande när man försöker göra den här typen av video, för att jag vill ju att ni ska kunna se allting jag gör, och det är lite svårt att göra om det när jag väl har gjort det. Så jag blir bara lite irriterad när det händer. Men nu har jag i alla fall svabbat golvet. Alltså det är stökigt i hallen. Som ni kan se, det står massa grejer här. Men alltså jag kommer faktiskt låta det vara, för att den där jackan ska slängas. Det har jag skulle göra i en månad nu typ. Men jag glömmer alltid den. Och sen är det lite annat skit som står där. De ska ner i förrådet. Men det får vara. Liksom här är rent i alla fall. Så det är ju huvudsaken. Sen här i vardagsrummet så kommer ju det här vara kvar. Vi ska ta av på kuddarna för vi ska ha nya lakan. Men annars så kommer madrassen ligga kvar och sånt här. För Sebbe ska ändå gå och lägga sig där om några timmar, så det känns onödigt att packa ihop allting. Jag brukar ju alltid göra så att jag sätter upp borden och så, så att jag verkligen kan komma åt här. Så de ska jag torka av. Sen torka av det bordet där också. Här gör jag inte så jättemycket. Jag torkar aldrig av med något medel på de här skåpen, för att det är ju trä och det är bara behandlat med spets. Så jag vill inte direkt ha något medel på dem. För jag är lite orolig att det ska försvinna. Alltså vi äter ju inte på dem och sånt här. Så att det blir liksom inte skitigt på dem. Det blir ju bara dammigt. Kolla på min sån här Calathea. Alltså den har varit så fin. Men jag tror faktiskt den fryser. Så den ser väldigt ledsen ut just nu. Jag hoppas den överlever vintern. Annars kommer jag bli jätteledsen. Jag ska faktiskt ta av lakanen på alla kuddar och täcke vi har, för
Alltså vet ni vad? Jag glömde byta lakan förra veckan. Alltså jag hade så mycket att göra. Så jag glömde helt bort det. Och så kom jag på det på söndagen. Och då tyckte jag det var onödigt att byta. För jag brukar byta varje onsdag. Så tänkte jag, alltså fan, 3 dagar tidigt kommer inte spela någon roll. Annars brukar jag alltid byta lakan 1 gång i veckan. Det är liksom vad jag så här är uppväxt med att göra. Så jag gör det själv. Bruises and broken heart, numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't. Så kör jag bara igång en 60-tvätt. Your smell wrapped in my bed sheets. Don't wanna wash it away. I know sometimes I get too caught up in all of. Så nu är de nya lakanen på. Vi hade lite problem på Sebbe satte på det på fel håll och ja. Nu ska jag plocka undan på den här sänggaveln som vi har. Där hamnar alltid massa skit för där bara vi slänger grejer. Och så ska jag bara damma av och torka av där. Sen som ni kan se där borta har vi en jättestor klädhög. Men vi måste gå igenom allting där sen. Och, så det gör jag inte idag. Det flyger kvar. Vad är det här? Vad är det här? En katt. Här i sovrummet så älskar jag att avsluta med det här rumsprayet. Det kommer från Clean och är i doften Warm Cotton. Jag älskar Cleans parfymer och den här luktar precis som deras Warm Cotton parfym. Luktar alltså så himla gott. Det är typ en av mina favoritparfymer. Och den här gillar jag att spraya över sängen bara. Och denna kan man ju använda på gardinerna och sånt i hela hemmet. Alltså när jag städar så fokuserar jag ju liksom inte så mycket på att det typ ska se snyggt ut. Det är ju oftast stökigt efter att jag har städat. Men jag vill liksom bara få det rent. Och det är liksom så här, vi har det alltid stökigt i vårt hem. För att vi är 2 stökiga personer. Men det gör inte mig så jättemycket. Det som är viktigast för mig är att det liksom är rent i grunden. Men nu så ska vi gå på toaletterna. Och det är väl typ toaletterna jag lägger ner mest tid på. För att toaletterna är i alla fall väldigt viktigt för mig att det är ren. För det är, alltså jag tycker det är så äckligt när toaletter är äckliga. Så jag försöker alltid hålla det rent där inne. Och om det är så att jag kanske inte hinner städa alla rum en vecka så prioriterar jag alltid toaletterna. Vi kommer börja med den här toan. Den är lite mindre. Så den här går ändå ganska snabbt att städa. Det första jag gör här inne, det är faktiskt att hälla i grönsoppa i toaletten för att jag vill att det ska sitta lite på sidorna och i toan innan jag börjar städa. Så jag häller i det. Sen tycker jag om att ta toaborsten och bara så här smeta ut det lite. Och så får det sitta lite så är toaletten det sista jag tar. Jag flyttar ut alla grejer som är här. Sen så har vi ju en matta här. Och
Jag brukar hosta den här inne, så samlas allt skit här inne så kan jag dammsuga upp det sen. Vi ska ha någon sån här ventilationsgrej. Det ska komma någon och titta på vår ventilation. Så jag tänkte att jag ska damma ur den och städa ur den ordentligt så att det ser bra ut när de kommer. Till att ställa vasken och alla ytor här så använder jag den här allrengöringen som jag har här i sprayflaskan. Svamp och sen så kommer jag torka med mikrofiberduk. Grejerna. Sen till spegeln här så använder jag första putsen och så har jag en ny mikrofiberduk. Det sista vi har kvar nu är ju toaletten och här då har jag de här svamparna och vätexduken som jag pratade om. Så jag börjar uppifrån och städa hela toaletten. Sen så avslutar jag med att gå över med vätexduk. Vi ska även ta och skrubba här ordentligt. Det som är kvar på toaletten nu, det är bara att svabba golvet. Då har vi det färdiga resultatet här i badrummet. Vi ska faktiskt ta och ge oss på vårt andra badrum. Nu låter det väldigt mycket här inne för att jag håller på att tvätta. Men här är lite mer utrymme att städa. Och sen så är jag ju även duschen som också behövs städas. Men den här duschen, alltså den är så äcklig. Den är ju jättegammal så det är massa så här ingrott. Ni ser här, alltså jag har ändå fått bort mycket. Det var mycket värre när vi flyttade in här. Men det är ändå liksom, ni kan se. Så här skulle jag vilja testa och gå över med universalpasta. Sen har jag köpt det. Och så har jag lite sådana här fläckar på golvet som inte helt går bort och så. Men jag ska börja med att ta ut alla tvättkorgar. Och allt som står på golvet så att det inte är i vägen. Så jag tänker att vi börjar här på vasken. Jag bara tar bort allting och kör samma rengöring som på andra stället. Här är, alltså porslinet är typ så här upplöst och helt förstört i den här vasken. Så det är jättesvårt att få det rent. För det är liksom så här, det är typ poröst. Och bara pilla. Sen så använder jag den här skrubborsten. Så skrubbar jag hela duschen.
använder jag mikrofiberduk på all rengöringen och sen så börjar jag torka av allt. När golvet har torkat så sätter jag bara in allting igen. Jag väntar alltid till golvet blir helt torrt. För att jag är rädd att om det typ råkar komma upp fukt genom tvättkorgarna och så blir det fuktigt på det som ligger i tvättkorgarna och så typ börjar det mögla eller någonting. Så jag brukar vänta tills golvet är helt torrt. Nu har jag förstört alla mina naglar. Jag fattar inte hur folk som liksom så här sysslar med vardagliga sysslor alltså kan ha nagellack för mitt bara åker rakt av. Plus att jag bröt en nagel. Vi har ju ett rum till, vi har ju kontoret. Men just nu, alltså kontoret är ju bara ett kaosrum. Där är ju inte klart, det ska inte se ut så sen. Där står ju massa tavlor och typ speglar som ska upp i lägenheten så småningom. Om jag ska vara helt ärlig, jag brukar inte städa där särskilt ofta. Ibland när det liksom så här ligger skit på golvet. Så kör jag en runda med dammsugaren. Och sen så brukar jag torka av mitt skrivbord liksom. Men där inne blir det liksom inte så stor städning. För att det är ganska svårt att göra det. Eftersom att det står så mycket saker där som egentligen inte ska vara där. Sen när vi har fixat det färdigt. Och där liksom inte står massa grejer överallt på golvet. Så kommer det ju vara mycket lättare att städa där. Men det är så här jag gör när jag städar. Jag försöker hålla det väldigt lätt. För om jag ska hålla på och typ ha massa konstiga steg innan att jag måste typ plocka undan allt och allting måste vara i ordning och att jag ska göra städningen jättekomplicerad så slutar det bara med att jag inte orkar städa. Så jag har verkligen så här kortat ner min rutin och bara försöker ta det värsta och liksom hålla det rent. Sen har vi ju två katter och imorgon kommer det typ se lika smutsigt ut som det gjorde precis. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon och att ni kanske har fått något stödtips eller något tips på hur man kan göra städningen lite lättare för sig själv. Glöm inte att prenumerera på min kanal så ses vi i nästa video. Hej då!